Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag kör vi en Scrawlerbox challenge. Om ni vill veta vad den här månadens Scrawlerbox innehöll så har jag gjort en unboxing video på det. Och den videon hittar ni länkad i beskrivningen här nedanför. Men har ni redan sett den videon så tycker jag att vi kör igång med månadens challenge som är Cosmic Landscape. Här måste vi måla eller på papper.